Mina damer och herrar, hoppsan, här är det, här är vi mot Kista centrum från Rinkeby, taket på Degerbygränd i Rinkeby. Jag har en byggkran som håller på att bygga för fullt, ett höghus till vänster här som kom upp alldeles nyligen. Faktiskt högre än där jag står just nu här. Det här är sändningsplatsen för Järvasändaren 91,1 MHz, där har vi antennen. En enkel dipol pekar mot vad blir det? Jag tar vi härifrån. Bromma radartorn, just det, mot stan kan man säga. Där har vi den nya paradgatan, Handelsgatan i Rinkeby, väldigt fint här. Man har fixat till husen också. Lite längre bort, bakom Rinkeby, så ser vi skorstenarna i Hässelby värmeverk faktiskt. Till vänster har vi Vällingby centrum. Och till ännu mer till vänster så ser man några byggkranar. Kan det vara Brommaplan? Ja. Det är ganska dimmigt. Sen rakt fram så ser man ett vattentorn. Det måste vara vattentornet i Sätra. Där faktiskt funderar vi på att sätta både 91,1 och 90,5 för 20 år sedan. Terra kom med en offert. Men det var väldigt mycket pengar, så det vart ingenting med det. Bromma radartorn, och där har vi också byggkranar, precis till vänster. Så jag har ännu mer byggkranar. Här har vi, vad är det? Alltså, där borta borde vi ha Blåkulla i Solna. På nästa uppgång här i Rinkeby, Degerbygränd, har vi en basstation för, om jag minns rätt, så var det för Telenor. De har satt upp en parabolantenn tydligen. Det är två stycken som är riktade mot Husby. Nu ska vi se, nu har vi en vajer här. Jag ska gå omkring den. Just det, sen har vi, intressant här, det är solceller på det taket som familjebostäder satt upp, som ska bidra till att minska driftskostnaderna. Och idag borde väl bli ganska bra sol, va? Snön har ju smält. Den här vajern måste jag fixa till, va? Den sitter ju lite konstigt. Så här ser inte ännu ut. Och idag var det två elkillar som gjorde det här jobbet här, alltså infästning där antennkabeln, koaxkabeln H1000 eller var det H100 går in. Och här inne har vi ventilationsrummet med massa utrustning för solceller och bland annat vår närrådeföreningens Järva Västerorts närrådeföreningens sändarutrustning. Klockan är kring 11 snåret och det är fredagen den 9 februari. Året är 2018. Tiden går ju fort här. Så här ser det ut på Järvafältet. Fortfarande ganska mycket skog kvar, men för varje år som går så kommer det nya byggen. Jag skulle inte förvåna mig om 20-30 år att det är bara hus. Mestadels hus här. Titta, vad roligt. En duva som vandrar på solcellen. De brukar faktiskt parkera sig uppe på antennen för att värma fötterna. Okej, nu måste jag sätta igång och jobba här. Jag fixar lite. Så får det bli klart slut för idag med en vy över Kista Science Tower. Klart slut.